Sprutar eller gnisslar eller visslar eller rasslar eller prasslar eller brusar eller susar eller gnäller eller skräller eller skramlar eller slamrar eller väser eller fräser eller surrar eller snurrar eller knarrar eller darrar eller knackar eller packar eller bråkar eller knakar eller poppar eller droppar eller skallrar eller bladrar eller rinner eller brinner om och gänger blivit heta och det startat eller stannat. Då är alltid skönt att veta hur man grejar ett och annat. Kalla mig Hurman. Kalle Hurman. Och det här är Roy Hurman. Han kör grävmaskin. Här håller man på att bygga en stor väg. Genom berget där borta ska det gå en tunnel där bilarna kan köra. Andra berg stänger man bort helt och hållet. Nyss var de här stora stenarna ett berg. Nu är berget sprängt i bitar och stenarna ska köras på. Grävmaskinen lastar stenarna på lastbilen. Grävmaskinen styrs med två spakar och två pedaler. Spakarna kan röras både framåt och bakåt och åt sidorna. Med den vänstra spaken får man hela maskinen att svänga. När man drar den åt vänster svänger maskinen åt vänster. När man drar den åt höger svänger maskinen förstås åt höger. Med den högra spaken sköter man själva skopan. När spaken dras till vänster viks skopan ihop. När spaken dras åt höger töms skopan. Grävmaskinens arm består av två bommar. De kan sträckas ut eller dras ihop. Den stora bommen, närmast hytten, sköts med den högra spaken. Bommen höjs när man drar spaken bakåt och sänks när man får den framåt. Den lilla bommen sköts med vänster spak. När man lärt sig köra grävmaskin ordentligt använder man båda spakarna samtidigt. På det viset får man den att göra precis det man vill. Det ser ju lätt ut det här, som det brukar, när någon kan sin sak bra. Men det tar lång tid att bli så här duktig. Här är en bit berg som snart ska sprängas. Först måste det göras rent. Det sker med tryckluft. Jord och småsten bara blåser bort.
När berget är rent borrar man hål. I hålen stoppar man dynamit. När man spränger blir det en kraftig explosion. Stenarna flyger hit och dit. Men det kan förhindras om man täcker över sprängstället med mattor gjorda av gamla traktordäck. Nu ska det sprängas. Elektriska trådar kopplas till dynamiten. När man utlöser explosionen måste man ta skydd. Nu blir det mer sten att gräva upp. Grävmaskinen ska flyttas. Hur man trycker på pedalerna. Banden som grävmaskinen går på börjar röra sig. Nida, vrida, vända, bända, böja, höja, tutar eller sprutar eller gnisslar eller visslar eller rasslar eller prasslar eller brusar eller susar eller gnäller eller skräller eller skramlar eller slamrar eller veser eller friser eller surrar eller snurrar eller knarrar eller darrar eller knarrar.